Vi har sett multipla avtal där allt fler satsar på utveckling inom AI och vi ser en massiv efterfrågan inom AI-chip för taiwanesiska TSMC. Berätta Kristoffer, det här är ett bolag som du har följt under många år. Vad gör de till vinnare på AI-trenden? Oj, ja. De har hållit på i över 30 år med att utveckla chip och sälja till alla slags olika kunder. Och de har lärt sig optimera leveranskedjan i det här och använder halvledarmaskinerna på bästa möjliga sätt. De har till och med gått om stora rivalen Intel tekniskt för några år sedan. Och på grund av det så har de de mest effektiva chippen som både är energieffektiva men också kan få in mest transistorer per chip. Och det är otroligt viktigt när du ska ha AI som gör att chip samarbetar med varandra. Och vad gör TSMC som konkurrenterna missar? Ja, det är ju stora nyckeln är att de har undvikit att konkurrera med sina kunder. Och de har varit oberoende hela tiden. De har egentligen skapat den här industrin av fabless semiconductors, så halvledarbolag som inte behöver fabriker. Och de har stått för fabriken. Och hur ser den kinesiska hotbilden ut på deras område? Ja, det pratas mycket om hoten, men sanningen är egentligen obefintlig. Kineserna ligger långt efter och vi har till och med sett att även i Huawei chip som egentligen inte får köpa från TSMC, använder de TSMC chip. Och ett annat bolag som du har följt länge och gillar är ju Nvidia som nyligen dessutom ingick ett historiskt tekniksamarbete med gamla rivalen Intel. Är det här det nya svarta, att rivaler börjar samarbeta? Både ja och nej. Så Intel var ju då... fick en ny investerare i form av den amerikanska staten och ett behov från USA att behålla chipindustrin lokalt. Intel ligger dock efter och Nvidia samarbete med dem handlar bara om x86-tekniken när man integrerar det som Nvidia gör med Intels historiska business. Sanningen är att båda är stora kunder hos TSMC och Nvidias mest avancerade chip är 100% producerade hos TSMC. Och hur ser du på Nvidias positionering framåt? Ja, Nvidia är helt dominerande. De är inte bara ledande i chip utan de är ledande inom hela system för klustren som skapar de här AI-modellerna. Det är otroligt viktigt för det är en otroligt stor och komplicerad värdekedja och de är både först och de avancerar varje år så de gör det mycket svårt för konkurrenterna att komma ikapp både tekniskt men också i termer av kapacitet. Ett annat bolag som engagerar sig i avancerad AI-forskning det är ju Google. Och hur ser deras framtidssatsningar ut inom fältet? Så Google är unika i och med att de är helt integrerade. De har ju allting från själva LLM-modellen med sin Gemini och den här nya produkten som till exempel Nano Banana som är AI-generering av bilder. De har även en Google Cloud-plattform där de själva driver systemet och de har utvecklat något som heter TPU som de har levererat i 7 generationer nu. De startade också väldigt tidigt och de är egentligen de enda som kan skapa riktigt bra AI utan att använda Nvidia. Men de använder också Nvidia. Vad är främsta hotet mot Google skulle du säga? Ja, det är OpenAI och det är de här annonseringarna och den här visionen som Sam Altman har. OpenAI är nu med värt 500 miljarder dollar, har otroligt VC-stöd och en väldigt modig vision som pratar om så kallad AGI. Det är ju det största hotet. De vill vara en disruptor mot alla de här hyperscalerbolagen. Frågan är om de kommer lyckas och om de inte lovar kanske lite för mycket, lite för tidigt. Och vad kan stoppa dessa jättars dominans? Ja, det kanske är någon som en OpenAI, men det kommer ta väldigt lång tid, det krävs mycket kapital. Man måste komma med någonting riktigt unikt och som det är nu så är det ju många som forskar på det här, många som investerar och det är definitivt ingen klar vinnare. Hur bemöter du de som säger att värderingarna är omotiverat höga och att AI bara är en bubbla? Ja, det är en riktigt tuff fråga. Det är inte bara en bubbla. Det är ändå så att vi sparar väldigt mycket pengar på användandet av AI. Det finns system som är riktigt, riktigt effektiva. Det vi brukar titta på är att white collar jobben är ungefär 12 triljoner dollar och AI-marknaden är ju betydligt mindre än så. Så om man bara kan spara in på lite av resurserna som görs av människor så kommer det ändå räcka. Så som investeringar ser ut idag så finns det ändå möjligheter att känna igen det. Och vet du vad? Bästa användarna av AI, det är hyperscalerbolagen själva. Det är Google, Microsoft, Amazon.